Ett av de skönaste sätten att starta dagen på, är att bara hoppa in i sin inbox och helt enkelt hantera alla mejl man har fått en efter Men tänk dig nu om du kunde ha alla dina konversationer från alla teammedlemmar på ett ställe precis som en inbox. Meddelanden du kan ha fått från olika kanaler som Facebook, och Instagram, allt samlat på ett enda ställe. Det är precis vad konversationsvyen är och det är det vi ska gå igenom idag och även berätta om några nya funktioner som har släppts där till exempel möjligheten att filtrera vilka konversationer du tittar på på olika sätt. När vi startar så kan vi gå till samtal och under samtal så ser vi helt enkelt alla samtal som vi har haft med alla våra kunder på ett ställe. Och tänk dig att du hoppar in i din dag och du vill helt enkelt se vad vi har haft samtal under dagen. Ja, om du trycker på unread här så ser du alla nya samtal som du inte har läst ännu. Och Sen så kan du markera dem som lästa när du har tittat på dem och så försvinner de och går in i alla istället här borta. Så nu till några av filterfunktionerna och lite av de nya möjligheterna som finns. Så tittar vi här så finns det fyra stycken tabbar. Och De här är väldigt bra, så här kan du till exempel se då alla dina olästa konversationer, alla nya konversationer, alla stjärnmarkerade konversationer och sen alla konversationer, även de som du har läst. Så Säg nu till exempel att jag har kollat upp här vad vår säljare har gjort eller vad jag själv har gjort. och Sen så vill jag helt enkelt markera den här som läst, så trycker jag bara här och så försvinner den in till alla här bort. Eller säg att jag till exempel vill stjärnmarkera den här och återkomma till den senare. Då kan jag helt enkelt trycka så och sen så ser jag att nu finns den här i stjärnmarkerade konversationer. Otroligt smidigt sätt att jobba på. Ett annat oerhört bra sätt att filtrera på det är den här lilla filterknappen här. Så säg nu att jag är på mina olästa konversationer. Men jag vill till exempel bara se konversationer med kontakter som har ett högt poäng. Ja, men då kan jag helt enkelt säga här att jag vill bara prata med de leads som faktiskt har kanske mellan 10 poäng och uppåt. Då ser jag bara alla mina intressanta leads här. och så slipper jag se allt annat och då kan jag verkligen jobba på det som är mest aktuellt. Eller så kan jag till exempel bara Titta på mina egna konversationer eller konversationer med någon av våra teammedlemmar. Eller till och med konversationer med kontakter som inte är assignade till någon. Så att jag ser till exempel allt nytt vi har fått in som ingen ännu har tagit tag i. Eller så kan jag till och med titta på sånt som jag följer eller som någon av våra användare följer. Eller titta på sånt som har kommit in till oss och inte saker som vi har skickat ut kommer köpordnare där det senaste meddelandet var via en specifik kanal. Så då kan jag trycka på den knappen eller här för e-mail. Här för Facebook-meddelanden och så vidare. Så på det sättet så kan du helt enkelt se precis det du vill i din inbox och hantera dina ärenden en efter en. Så hur ska du använda det här nu då? Så Hoppa in i dina konversationer när du börjar din dag. Men det här är en person som jag vill följa upp med. Svara genom att trycka på svara-knappen. Eller så kanske du vill följa upp med att eh, skapa en uppgift. Eller så kanske jag vill titta först på vilka möten vi har haft med den här personen. Eller så kanske vi vill bara ta en anteckning för att komma ihåg någonting till senare. Så på det här sättet så får du full koll på alla dina konversationer och kan jobba på ett väldigt smidigt sätt. Ungefär som hur du jobbar på din inbox i mail. Men du kan faktiskt jobba på riktiga uppgifter som du har på kontakter.